välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi prata om något av en modern klassiker, eller i alla fall en väldigt omtalad kniv när den kom. Det är en fastbladare från Victorinox. Det är deras Venture. Och i det här fallet så är det Venture Pro. Den finns ju en Pro-version och en vanlig version. En kniv som Felix Imler, Victorinox-gurun, har varit med och designat, och en kniv som har fått som sagt mycket uppmärksamhet, och inte bara positiv sådan, men jag skulle vilja säga att till stor del positiv, men även några setbacks har det ju varit för den, och den har ju även varit lite svår att få tag i ett tag, kanske på grund av dessa. Victorinox Venture Pro alltså. Victorinox Venture Pro har en totallängd på 22,8 cm och en bladlängd på 10,7 cm. Vikten är 115 gram. Materialmässigt har vi ett handtag i plast. Lite kul är att greppytan skapas av bokstäverna som bildar Victorinox, ses om man zoomar in. Stålmässigt har vi ett Sandvik 14C 28N. Lite storleksjämförelser. Först har vi en fällkniven F1. Längdmässigt ganska lika, även om fällkniven är en betydligt mer robust kniv. Näst på tur är en Eka Nordic T12. Här börjar vi närma oss liknande bladtjocklek, även om det är en liten bit kvar med Venturens 3,3 mm. Jämförelse med en liten rejälare kniv. Här är K-Bars Becker BK2. Och sist ut är Ventures kanske närmaste konkurrent i Mora Garberg. Är ju ganska lik i storlek och konstruktion med sin synliga tang också. Tjockleksmässigt också ganska lika över bladet. Dags att ge sig på lite batonering. Victorinox Venture har ju en full flat grind och har inte överdrivet godstjocklek, vilket inte alltid brukar vara superbra när man batonerar, men den sköter sig väl hyfsat. En sak att ta ställning till om man överväger att köpa en Victorinox Venture är ju om man ska köpa den vanliga versionen eller Pro-versionen. Och då skulle jag absolut säga att köp den vanliga versionen. Pro-versionen har ju den här multimount-delen till slidan och en urgröpning för power drill. Men inget av det tycker jag rättfärdigar det ganska mycket högre priset. Det är ingen bjässe till kniv, men lite lättare batonering sköter den utmärkt. Det är ju en fulltångig kniv, så den känns ju rätt robust om man säger så. Trots sin lite mindre storlek då.
Jag vet inte om det märks någon större skillnad när jag är nöjd med feathersticks med en kniv eller när jag är missnöjd, men den här är i alla fall riktigt trevlig tycker jag att köra feathersticks med. Lättarbetad, kanske inte de bästa feathersna i världen, men den är väldigt lätt kontrollerad med sin full flat grind och trevlig, och ger man det lite tid så kan man nog få till det här väldigt bra, tror jag. Det är ingen klyvare direkt, men lite crossbetonning kan man ju se på. Då pinar den lite. 14 C28 stål i bladet. Ett svenskt Sandviksstål. Samarbete med Kershaw. 59 HRC. Men den klarar batonering och crossbetonning utan några märkbara chippningar eller något sånt, eller rullningar i äggen, så det är trevligt. Matmässigt är den också väldigt trevlig att arbeta med sin full flat grind, och levereras ju mycket vass. Man kan ju sin sak på sliperiet på Victorinox, om man säger så. Så väldigt trevligt. Det kommer börja regna strax. Det börjar regna nu. Lagom till elden. Det här kommer inte gå. Timing. Jag vet inte om det syns, men det är inte bara regna utan det haglar. Det blev ju ingen perfekt campingväder här med hagel. Till Venture Pro-modellen får man ju med den här multimount-tillsatsen till slidan. Det gör att man till exempel kan fästa den på en väska så här. Köper man inte Pro-versionen av Venture så får man med den här slidan som är riktigt trevlig. Jag kör den i dangler nu, men det finns ju en bra bälteslop och då hänger den ju hyfsat lågt på bältet. Så en slida i min smak. Inte heller världens roligaste slida, men det funkar bra tycker jag. Ambidextriös, och kniven går ju åt båda hållen. Funkar bra för vänsterhänta också således. Ett problem man hade med slidan på det, när den först kom ut, den här kniven, var att kniven lätt gick i snett. Jag tror det fanns 2 sådana här spår den skulle i. Och då gick den i snett och låste sig. Funkar inget bra. Nu har man utökat, jag vet inte om det här går att se på något sätt, men nu har man utökat antal spår där, så att nu tycker jag att den funkar riktigt bra att få i. Inga problem. Ibland kan den kärva lite, men inga problem tycker jag inte. Slidan har 2 dräneringshål och fungerar även som, vad ska man säga, att blåsa i när man vill ha på syre på elden, och det funkar faktiskt riktigt bra. Närmare titt på multimount-delen av slidan. En ganska kantig historia som inte alls känns naturlig att sätta på varken på bälte eller väska. Medföljer i multimount-delen gör en penna, pincett och ett ferrorod. Att tänka på att de slipstenar som följer med i mina ögon ganska onödiga tillsatsvätskan man kan köpa till kräver multimount-delen för att fästa dem i. Annars följer det med en plastslida, både till Venture Pro-versionen med en tillsatsdängler. Det låses fast med den här gummiflärpen som känns att den kommer gå av.
Mest på grund av att den här kombinerade skedverktyget, tangen, är väldigt vass. Det blev lite rumphugget där, ingen eld och ingen mat, men i alla fall har Victorinox Venture en väldigt bra rygg att skrapa ferrorods med. Den tar upp kampen med Mora Garber, så den bästa kniven på det här jag i alla fall har varit med om. Så en riktig höjdare att använda till eld. Venture Pro har ju även den här lilla uttaget för att köra med bow drill. Det är ingenting jag håller på med, så det har jag inte använt. Men det funkar säkert jättebra. Den vassa ryggen fungerar helt okej att skrapa med. Som sagt är Venture en riktig bäst när det kommer till att kasta gnistor. Arbeta med färskt trä är den också riktigt trevlig på. Jag blöt och har kalla händer så det är väl ingen höjdare här, men jag kan ju samtidigt tala om att greppet är i alla fall hyfsat. Som sagt, jag har kalla händer och är blöt, men funkar riktigt trevligt på att tälja med. Den har ju även form i handtaget här som man kan lägga tummen i när man gör sån här, ja, vad det nu heter, bushcrafting power täljning. Man ser i alla fall ut som en idiot när man gör det. Jag tycker inte att det är speciellt bra, men det finns möjligheten i alla fall. Det här är ingenting jag någonsin använder mig av egentligen. Har ju jimpingen fram, det ger bra grepp både för tummen när man täljer och om man skär kanske kött eller något detaljarbete. Jag står och kurrar här under ett träd i det här extremt ovädret som är bröt. Det blev kanske ingen matlagning idag, eller det blev ingen matlagning idag, men som slutsats kan vi i alla fall säga att Victorinox Venture är en riktigt bra kniv av med sig i skogen. En allt-i-allo-kniv som funkar väldigt bra och är väldigt trevlig att arbeta med. Den är lite tråkig tycker jag. Det får jag erkänna. Det är inget man direkt tycker är kul att ta med sig. Men den funkar väldigt bra. Det är väl det som är viktiga egentligen. Men, ja. Med de här orden tackar jag för mig med en titt på Venture Pro från Victorinox. En väldigt trevlig kniv men kanske lite tråkig och framförallt lite väl överprissatt. Men som knivsätt så är det i alla fall en riktigt trevlig allt-i-allo-kniv och det är väl det som räknas antar jag. Och med det tackar jag för mig och hoppas vi ses i skogen nästa gång. Hej då!